sluta före, utan de är mer åt sidan. Ja, det här är bilden som är hemma. Ja, okej. Det här är bilden som jag var på kuckla med hemma. Det gjorde jag igår först. Det var bara ja. Tänk sådana små kameror, det är helt klokt. Ja. Hemma. Mm. Hemma fågeln, jag har tagit med den hemma. Ja. Den flyger inte bort eller? Men det var ju 55 gånger för stor. Ja, men. Det är ju klokt sådana små underverk. Hur, är det sånt här litet minneskort? Ja. Ja. Mm. Det här är så små grejer. Oj. Jag ska ta den där kartan där borta. Aha. Ja, det är lite för kort tag på 55 gånger kanske, ja, men det går nog. Om jag trycker på den här. Aha. Ja, det är lite för kort tag där. Ska vara längre då? Ja, 55. Ja. Ja, det är inte dåligt. Filma oss. Ja, nu får du titta framåt.